När vi ses så säger vi så att i klapp, pojkar säger så. När vi möts så säger vi så att i kapp, flickor säger så. Hej hej på thailändska, så fint att säga så. Så att i klapp, så att i kapp, nu kan vi hälsa bra. Om jag vill